procent ökade valpen i vikt mellan andra och tredje vägningen? Här så behöver jag inte veta hur mycket valpen väger från början eller i slutet utan jag tittar på den totala förändringsfaktorn. Så jag vet då att först ökade den är i vikt med 20 från födseln till andra vägningen. och Tredje gången valpen vägdes hade den ökat sin vikt med 50 från födseln. Så 50 från födseln det betyder en total förändringsfaktor på 1,5. Och Hur många procent ökade valpen i vikt mellan andra och tredje vägningen? Ja Det man får göra här då helt enkelt är att skriva om 20 procents ökning som är förändringsfaktor Så 1,20 multiplicerat med förändringsfaktorn för den andra vägningen. Sådär. Och det här är lika med den totala förändringsfaktorn som är 1,50. Så här ovanför så skriver jag antag att förändringsfaktorn är x. Sådär. Och sen så sätter jag helt enkelt bara igång och räknar. Det jag får göra här då det är att dividera med 1,20 på båda sidor. Då får jag den och denna ta ut varandra och så får jag att x är lika med 1,50 dividerat med 1,20 sådär. Och 1, 1,50 dividerat med 1,20. Vad är det för någonting? Jo, det är 1,25. Så det här är lika med 1,25. Så den här förändringsfaktorn för den här vägningen då eller för den här ökningen då från andra och tredje vägningen. Det är 1,25 och det motsvarar ju då att den här valpen ökade med 25 procent i vikt då. Så svar. Valpen ökade sin vikt med 25%.